Hej och välkomna till Naltaboluvas. Jag vill bara ge en liten update på vad som händer här. Ni kan vara lugna där hemma att VEMS-projektet fortskrider framåt. Jag vill börja med att tacka alla där hemma som har tittat på mina klipp och gillat och prenumererat. För nu börjar vi verkligen närma oss 100 prenumeranter, vilket är helt sjukt. Jag hade ingen aning om att det skulle... Ja, någon skulle gilla att titta på det här. Men idag blir det Volvo 16V Top och leka runt i ett motorberäkningsprogram i Excel. Så att kolla på det. Då ska vi då prata om Volvo 16V. Den här toppen sitter ju i både marin och personbilssegmentet. Det är liten skillnad på marintoppen. Jag tror den är något sämre än personbilstoppen i flöde. Det ser lite annorlunda ut i kanalerna. Men kanalerna är på insug ganska små här. Det finns ju många 4-ventilare. De är ju extremt stora på insug. Groteskt stora. Så att det blir ju inte några riktiga gashastigheter i dem. Men just om jag skulle börja med att dra lite historia, dra lite historik. Den här toppen designen är egentligen Hondas. Om vi går tillbaka till 60-talet så hade de en sån här design fast med 63 graders ventilvinkel. Och det här ledde då till att det blev mer ett HEMI-förbränningsrum, väldigt djupt förbränningsrum. Så Cosworth var inne och gjorde en egen design och kom fram till att 40 graders ventilvinkel är bättre, för att då får man ett mindre förbränningsrum och kan då användas av flata kolvtoppar och lättare att få högre kompression och så. Så därför var det en populär topp både som sugmotor och turbo. Och ja, använd av många biltillverkare. Så, då ska vi se på det första man bör göra inom all trimning. Det är att fixa sig ett kylarlock som sitter på 940. Brukar benämnas det gröna kylarlocket. Och det håller då 150 kilopascal, 1,5 bar, vilket är hyfsat bra kyltryck i kylsystemet. 2 bar brukar man säga är ganska optimalt. Och högre än det behöver man knappast ha. Och då får man räkna med att kylarslangarna blir stenhårda. Men det gör också att det blir mindre... Man höjer kokpunkten. Och speciellt med en sån här Volvo 16V så är det ganska smala kylpassager i toppen. Så att lokala kokningar är ett faktum. Och då hjälper det till det här locket så att det tar sig in överallt och kyler av. Och det är också en tropikkylare, den som sitter på 940 med AC. Det är den största Volvo-kylaren som finns då. Och den var ju avsedd för de mer tropiska marknaderna, arabvärlden och söderöver. Så den kyler riktigt bra. Så den kan man försöka hitta på skroten. Men även det här locket, om ni inte är på skroten och hittar det, så finns det på Folkrace-shoppen, såg jag, för 100 kronor. Vilket är ett fynd, det är ett måste alltså. Ja. Vi ska se. Avgassidan på toppen är från början riktigt bra. Den behöver man inte göra så mycket åt. Här ser vi den här toppen satt i en bruksbil som jag köpte. Den är helt av. Det är inte undra på att det inte var någon kompression på ettans cylinder. Vet inte riktigt vad. Den måste ha gått snålt och skyfflat in olja och förstört oktantalet eller något. För den tappade tydligen cylindern i en uppförsbacke enligt tidigare ägarna. Så jag ska köpa mig en ny avgasventil. Går på 140 kronor någonting. Det
det blir hiskligt varmt på avgassidan här. Speciellt desto större ventiler, desto mer värme blir det här mellan avgasventilerna. Det blir sjukt hiskligt varmt där. Så man ska försöka att inte ha allt för stora ventiler. Kanske det är väl 30 mm ventiler original. De håller ganska, de klarar man sig länge med. Det är insugssidan man ska koncentrera sig på. För att då även till och med Audi, de hade problem på sina Grupp A-bilar, så att de körde in en kylkanal eller en oljekanal som rent tog värmen från avgasventilerna. Avgassätena är det ju som ska fördela bort värmen. Så de hade problem med det. Då är ju också man kan köra tvärspolning för att hjälpa till. Då tar man och gängar in nipplar då på avgassidan. Det är lite olika. Vissa föredrar att man ska ju köra in kyla vattnet på insugssidan, för man vill inte få avgasvärmen mot insug och bla bla bla. Det är vilket som nästan. Jag tror inte att det är så särskilt stor skillnad. Kör in kyla vattnet på avgassidan. Och då, Volvo är ju inte speciellt optimal kylarlösning. Många moderna bilar kyler ju uppifrån och ner. De kyler från toppblocket och ner i motorblocket till cylindrarna och sånt. För den mesta värmen är ju faktiskt i nästan toppen. Det är där förbränningen och det mesta. Det är klart, även kolvringarna måste släppa av värmen i cylinderloppen. Och det blir varmare desto mer man varvar. Det blir separat video på motorkylningen. Ja, då ska vi se. Det är just 16V-toppen har ju sitt användningsområde. Även om det blir dubbelt så dyrt med allting. Det är 16 ventiler, det är dubbla kamaxlar. Bara ventilfjädrar och sånt. Det drar iväg ganska fort om man börjar köra lite finare grejer i toppen. Men redan original så går det att hyfsat sneakigt klara sig rätt bra. Originalkammarna lyfter 9,36 mm någonting, vilket är hyfsat okej. Man klarar sig oftast den första sommaren bara att köra med ganska basic. Det är insugssidan vi bör kika lite extra på. Och där är det, man höjer, kanalen bör höjas, inte sänkas. Alltså man ska vara försiktig med bottenradion här. Höjas 1 eller 2 mm så att man har tjockleken i taket. Man behöver ha 1-2 kreditkort, helst 2 kreditkort i tjocklek i taket. Annars får man svetsa på där om man ska vara riktigt race-topp. Och då ser vi originalinsuget till 16-ventilaren är väldigt, väldigt tunt i godset. Så det finns inte så mycket att finslipa. Det finns lite gjutskägg här runt spridan och sånt där man kommer åt. Så det, man kan försöka snygga till så gott det går. För det är ju här där spridan är, det där börjar vara lite, man ska ha lite grovare yta. Här inne i pleniumet så kan det vara ganska glansigt. Där finns det ingen bränsle som behöver finfördelas. Men det man bör göra då, det är att man får höja insuget. Man får ta upp lite excentriska hål här i för insuget och höja upp det. För att även kanalen höjer man upp 2 mm eller så. Så man tar lite extra i taket. Och sen kan man ta och svetsa i, om man har möjligheten med tiggsvets. Fylla i lite material så man kan ta upp lite här neder. För det, som ni ser så är det så att man får lite bättre böj här, lite större. Annars är det väldigt trångt. Inte jättekul insug, utan det tar, det är ganska litet. Men första sommaren
att köra med originalgrejerna och turbo, så kanske man kör max 1,5 kilos till laddtryck. Och då har man laddtrycksstyrning så kanske man får lite roligare karaktär. Annars blir den ganska chokad, så man kanske sänker laddtrycket på varv. Får en trevligare motor. Ja, i övrigt så går allting att använda original. Topplocksbultar klarar sig utan problem. De har ju en liten midja på sig. Här ska vi se, midja. Så man behöver inte efterdra originalbultarna. Och de verkar klara kring 800 hästar. Utöver det så kanske man ska skaffa lite andra bultar, arp, något sånt. Om vi då ser på första sommaren, man bör byta ventilfjädrar. De är inte jätteroliga. Alltså de här har vi då att de klarar, vad ligger de på? 27 kilo inspänningstryck på sätet. Och där vill man ha kanske 45 åtminstone, om man ska varva lite. Man vill inte att de ska slå i kolvarna. Och där kommer vi till en till grej. Justerbara kamdrev. Det är en väldigt bra sak på 16-ventilerna, att man kan justera registret. Om man förställer lite grann så öppnar ju insugsventilen före top dead center. Så då gäller det att man har ventilgropar som också fungerar om man ska förställa, annars blir det kontakt. Så max 1,4-1,6 mm öppet vid TDC eller någonting. Men det får man ju kolla med modellera så att man märker att det inte tar när man drar runt motorn och så. Så man tar och kollar spelet där. Jag tänkte vi skulle ta och leka lite med motorprogram för att simulera lite motoreffekt och sånt. Det kan vara roligt sån här under vintersäsongen, så att man har lite sporre inför sommarsäsongen. Det är en lång vinter, alldeles för lång, men man får ju oftast någonting gjort. Man får stänga in sig i garaget och köra mycket ljus så att man får ljusterapi. Det är grejen. Jag tänkte också lägga ut en video om mekmotivation som kan fluktuera, kan vara lite si och så. Men det finns vissa knep man kan göra för att komma ut i garaget och få någonting gjort. Så det tänkte jag lägga ut en video om också. Ja, men du, ha det!